Hej, Mikael Tam här. När jag lägger upp en ny jaktfilm så kommer det alltid frågor om vad är det för någon kaliber på den bössan, vad är det för någon kikarsikte och så vidare. Och det är jätteroligt att ni tittare är engagerade och det uppskattar jag verkligen. Så därför tänkte jag att jag skulle göra ett kort klipp idag om mina vapen, eller min verktygslåda som jag kallar det för, en del av den verktygslådan, det vill säga mina klass 1-studsare och hur jag tänker där. Och då har jag delat upp dem i tre kategorier utifrån hur jag jagar då. Mitt drevjaktsvapen, mitt hundförarvapen och mitt pyrschvapen. Och nu är det ju så tursamt, tack och lov, att jag samarbetar med Sauerson en hel del år tillbaka. Och det gör ju att jag har tillgång till det kanske bredaste sortimentet av olika vapen då, från halvautomat över konventionella studsare till pipbytesystem. Och jag kan verkligen skräddarsy så jag vill ha precis som jag vill ha det. Nu inser jag att alla har inte den möjligheten. Så jag tänkte avsluta lite grann. Vad kan man kompromissa och vad kan man inte kompromissa bort när det gäller allroundvapen då, som jag ser det. Okej, då börjar vi prata om min Sauer 303 och varför jag tycker att det är det optimala vapnet för att stå på pass med. En halvautomatisk studsare, den stora fördelen med det är ju att den laddar om själv. Jag slipper själv att göra det och då innebär att jag sparar tid och den tiden kan jag använda till att skjuta uppföljningsskott med. Och det är det som är den stora grejen, uppföljningsskotterna. Och det är inte nödvändigtvis för att jag ska skjuta dubbler och tripler och så vidare, även om det är kul att få göra det någon gång. Utan det är ju framförallt om jag har ett dåligt första skott. Vildsvinet kommer springande förbi mig och känner att aj, där jag blir lite långt bak och den sätter högsta fart mot närmsta skydd. Då har jag bättre chans att ligga kvar i målbilden, mer tid på mig att ta framförhållningen och göra en bra avfyring än vad jag har med repeterstudsare. Så är det bra. Så uppföljningsskott. Sen är det ju så att de här vapnen väcker ibland lite heta känslor av någon anledning. I vissa jägarkretsar är de inte riktigt fina. Och det köper jag inte överhuvudtaget. Alltså rationella skäl till varför ett vapen inte är användbart i vissa sammanhang, det är helt okej. Men när det inte finns det så finns det ingen anledning att bry sig om det. Det viktiga är att det är funktionellt. Och det är det här. Det andra man kan få sig till livs, det är ju att ja, alltså de här som skjuter med halvautomat och de skjuter vårdslöst och alldeles för många skott och så vidare. Okej. Men då är det ju inte vapnet det är fel på. Vapnet ger mig bara möjligheten att skjuta de här uppföljningsskotten på bästa sätt. Om jag sen är omdömeslös och skjuter för många skott i fel situationer så är jag ju ett fall för jaktledaren och jaktlaget att ta hand om. Sen kan det ju vara så att folk står på pass och så hör man från ett annat pass två, tre väldigt snabba skott. Så snabba så att man kan liksom inte förstå att det går att skjuta så fort och ändå skjuta bra, därför att man har inte den referensramen helt enkelt. Så det kan ju också spä på det hela naturligtvis. Det tredje grejen är ju omladdningen då, som man får ofta frågor om. Och är de tillförlitliga? Om jag säger som så att jag är inne på min sjätte 303 nu. Jag har haft alla kalibrar utom 308 i kaliberpaletten. Och hade det varit så att de inte funkade, då hade jag inte stått och hållit i den här. Jag vill ha grejer som funkar på passen. Lita på det. Jag hade ju naturligtvis gått över till de här istället. Va? Sen är det ju så att de här kräver lite mer omvårdnad genom att det är krutgaser som far omkring och så vidare. Så de gånger jag har fått eldavbrott så har det ju varit för att jag har väntat för länge med att göra rengöringen. Så efter ungefär 300 skott, då ska man plocka isär dem, göra dem rena och smörja upp dem med en bra olja som är gjord för halvautomatiska vapen. Då fortsätter de att ticka på. Sen har det varit barnsjukdomar med magasinen, men de är åtgärdade. Sen är det den tredje anledningen till att ett eldavbrott, det kan ju vara då att man har en alltför fjölig anläggning. Det vill säga att man inte trycker bösan mot axeln ordentligt. För det behöver vapnet för att behöver ett mothåll helt enkelt för att kunna ladda om ordentligt. Så gör man bara det så rasslar de här på. Det här vapnet har en 56 cm pipa. Den finns med 51 också, men jag vill ha de här extra centimeterna för att få lite mer tyngd, lite bättre driv i svingen och lite bättre balans på vapnet. Och sen behöver en 30-06 som det här är lite längre pipa för att komma till sin rätt.
Sen är det ju så att en bra säkring är ju ovärderlig. Och det här är en uppspänningssäkring. Det vill säga helt ofarlig. Det kan inte hända någonting för man har spänt upp den. Och det som är det viktiga det här det är att man kan osäkra uppe i anläggningen utan problem. För ju närmare jag gör min osäkring, närmare skottet desto ofarligare är jag ju för omgivningen. Ett osäkert vapen är ju farligt. Så är det bara. Trycket är bra. Den skjuter bra för en halvautomat. Sen har jag en kikare. En 1-6 Tridicon. Och jag har nästan, eller har alltid en gångers förstoring när jag står på pass. Oavsett om det är öppet eller ett tätt pass. För då är jag mest flexibel. Och då har jag ju i praktiken ett rödpunktssikte. Men kommer där ett vildsvin. Jag behöver titta på buklinjen och se om det är en galt eller en sugga. Räkna taggarna på en älgtjur. Då har jag ju den möjligheten att vrida upp. Och då kan jag ju gå direkt ifrån att kolla på det och konstatera att det är lovligt till att skjuta. Men det förutsätter ju att jag kan göra den här osäkringen uppe i skjutläge. Jag kan ju inte stå och sikta på någonting som jag inte vet hur man ska skjuta på med ett osäkrat vapen. Så är det med det. Jag sitter en liten cattail här, så ett litet handtag här på, som gör att kanske en obetydlig detalj kan man tycka, men det är det inte, för det innebär att jag blir inte fumlig, alltså man handskar och så vidare och det är stressiga situationer. Behöver jag ta och vrida mig igenom zoomfången så gör jag det utan problem. Jag vet att står den rakt upp så är det 2,5 gånger. Drar jag ner till höger så har jag ner på en gång och så står ingen bra detalj. Tridicon-akupunkt är alltid belyst. Jag har inga batterier i det, så jag riskerar alltså inte att tappa bort någon skottschans för att jag har glömt att slå på belysningen helt enkelt. Vilket har hänt mig förr i tiden kan jag säga. Så är det med den saken. Sen batteriet, magasinet. 5 skott plus 1 i loppet. 6 skott totalt. Ytterst sällan jag använder de 6 skotten, men det är en trygghet att veta att jag har dem. Därför att om det behövs så säger så här istället att fylla på ett magasin eller byta ett magasin under pågående eldgivning är ingenting som befrämjar bra skytte. Då har vi mitt hundförarvapen, min Sauer 101 i 857. Och det här är för mig ett väldigt bra vapen just att gå som hundförare. Det här är ett bra roundvapen också. Det är liksom inte bara det man kan använda till hundförare, som hundförare och eftersöksvapen naturligtvis. Men jag har valt 857 för att då blir den kort och kompakt. Jag monterar på en bra Mactronic eftersökslampa som ur vilt synvinkel är ganska förödande. Den sitter bara på natten naturligtvis, på nattlig eftersök. Men jag går inte igenom det här vapnet mer än så, för att det ligger ett klipp redan på min kanal som grundligt behandlar hur jag tänkt just utifrån hundförarperspektivet. Vi kan väl bara titta här på skillnaden i längd jämfört med Björsvapnet då till exempel. Och så till sist till mitt Björsvapen då som är en Sauer 404. Och det här är ju det vapnet som jag verkligen kan skräddarsy i och med att det är ett pipbytesystem. Jag har 2 stycken pipor, en 6,5-55, en 300 Winmag. Jag går faktiskt inte in mer på den, för här ligger ett YouTube-klipp på min kanal som heter Sauer 104 där jag berättar ingående hur du plockar sig det här vapnet, finesserna med det, hur du justerar trycket och varför jag väljer just de här 2 kalibrarna i det här sammanhanget. Världen är ju full av kompromisser som är bekant och om jag då inte skulle ha möjlighet att ha den här vapengarderoben dels just på grund av vapengarderoben eller att budgeten och så vidare inte tillåter det. Vad ska jag då välja bort? Ja, då är det ju så att 303 är ju som jag ser det har sin absolut stora fördel på drevjaktspasset. Så sysslar jag huvudsakligen med drevjakt någon gång ut och vakar och smygjagar och så vidare. Köper jag ett kikarsikte till med lite större glugg och så har jag det. Men det är ju så att även om 303 har ett väldigt bra tryck
för att vara en halvautomat, och den skjuter bra för att vara en halvautomat, så når den ju inte riktigt upp i samma klass som de här när det gäller det. Nu är jag alltså oerhört petig och riktigt nördig när det gäller precision och så vidare. Va? För vanlig svensk jakt så duger det helt klart. Va? Men om man är petig som jag är, så lägger jag den åt sidan. Om jag sysslar mycket med skytte i övrigt, smygjakt, vakjakt och så vidare. Va? Och då är ju frågan, 101 eller 404? Ja, det handlar ju om prislappen. 404 är betydligt dyrare. Det andra är ju, behöver jag ha ett pipbytesystem? Behöver jag inte ha det? Utan jag vill ha en 270 Winchester, för den skjuter flakt och bra, och jag kan använda den både på pyrsch och på drevjakt och så vidare, eller en allround-kaliber som 308-3006. Då finns ingen anledning att ha ett pipbytesystem heller. Utan då kan jag gå för 101, som är fantastiskt mycket vapen för pengarna. Jag har en slutstycksgång som är helt underbar, till exempel. Det andra är ju då, om jag då vill gå all out, som det brukar sägas, att jag vill kunna ha en pipa för småviltjakt, en 22-250 till exempel. Jag vill ha en pyrschkaliber, en 270 eller en magnumkaliber som den här 300 Winmagen. Och jag vill ha en drevjaktspipa då, kanske en 857 eller 9362, lite kortare och knubbigare pipa. Så har jag ju möjligheten med 404. Den är fantastiskt användbar. Okej, det var allt för den här gången. Och vill ni se de här vapnen användas i praktiken, så är det bara att gå in på Jaktflix och titta på mina jaktfilmer där. Tack ska ni ha för att ni tittade.